Lyssna endast på den här inspelningen när du är på ett ställe där du kan vara i fred och slappna av och inte komma bestörd. Lyssna inte heller på det här när du kör bil eller på annat sätt behöver din fulla uppmärksamhet, eftersom du snart kommer vara väldigt avslappnad. Välkommen till den här stunden som du har valt att ta för dig själv och ta en resa in i den underbara, mystiska världen som är ditt undermedvetna sinne. Allt du behöver göra är att lägga dig bekvämt, slappna av och stänga ögonen. Så bara om några minuter kommer du märka att du är extremt avslappnad. Till och med mer avslappnad än du någonsin trodde att du kunde bli. Och för att sen låta den avslappningen övergå till en djup och härlig sömn. Samtidigt så kommer du i den här inspelningen få med dig saker som stärker dig när du ska tala inför folk, presentera någonting. Och när du nu har bestämt dig om en speciell anledning att lyssna på den här ljudfilen, så kommer du få mer behållning av det som kommer. Och du kommer därmed bli mer och mer avslappnad. Den resa som nu stundar tar vi tillsammans, och vart du än går kommer min röst att vara med dig. När du nu ligger där och slappnar av djupare och sjunker djupare ner i sängen, vill jag att du börjar med att föreställa dig att du kan se mig hålla fram en klocka framför dig. Kanske en sån där gammal klocka, ett gammalt fickur som man ibland förknippar med hypnos och hypnotisörer. Ta en stund nu och skapa den här bilden av den här klockan. Och föreställ dig att du fokuserar blicken på den här klockan som jag håller kanske en 30 cm från dina ögon. Ta en stund och skapa din bild av den här klockan. Hur ser den ut? Hur ser visarna ut? Står klockan på någon viss tid? Rör sig visarna? Vad är klockan gjord av? Fortsätt nu att ha fokus på den här klockan som du föreställer dig. Titta på klockan. Stirra på klockan. Föreställ dig nu att jag drar klockan lite längre bort. Jag rör klockan. Jag drar den lite närmare dig. Och lite längre bort. Och du kan samtidigt föreställa dig att lägga märke till att dina ögon skiftar fokus när jag rör klockan. Vilket gör att du kan märka att du sjunker djupare och djupare.
och slappnar av ännu mer. Och om ett ögonblick nu så kommer jag börja räkna från 10 och ner till 1. Och för varje siffra vill jag att du slappnar av 10 gånger så djupt och sjunker 10 gånger så djupt och släpper allt som inte har med det här att göra, samtidigt som du fortsätter att fokusera på den här klockan som du föreställer framför dig. Och 10 då. Skulle fokus i något tillfälle släppa från den här klockan, så ta tillbaka fokus på klockan. Den här klockan som rör sig lite fram och tillbaka. Kanske lite sidled ibland också. Och 9. 10 gånger så djupt. 20 gånger så djupt. Du kan fortsätta lägga märke till den här klockan, och du kan lägga märke till musiken i bakgrunden och underlaget under dig. Och därför är det lätt för dig att fortsätta att slappna av nu. 7. Djupare och djupare. 6 nu så vill jag att du föreställer dig att du nu blundar en gång till där du tittar på klockan, och att där du blundar i fantasin så försvinner klockan och du går djupare och djupare. Och 5, föreställ dig att du öppnar ögonen och åter tittar på den här klockan. Och 4, föreställ dig att du stänger ögonen och klockan försvinner. Lägg märke till hur skönt det är att inte längre fokusera på den här klockan. Och 3, föreställ dig att du öppnar ögonen och ser klockan. Och 2, föreställ dig att du stänger ögonen. Och nu går hela vägen ner i ett djupt avslappnat tillstånd. Och bara släpp tanken på den här klockan. Låt den bara försvinna iväg. 1. Bara gå djupare och djupare. Och slappna av mer och mer. Och från och med nu tills du snart somnar nu så vill jag att du fortsätter att gå djupare och djupare och närmare den här härliga sömnen för varje andetag du tar, för varje hjärtslag du slår och för varje ljud du hör. Föreställ dig att du är i kanten på en vacker sjö. Dagens sista strålare på väg bort. Och du står vid den här sjön. Som en trollsk dimma över vattnet. Ta en stund nu. Skapa en bild av den här sjön. Där sjöns vattenyta ligger stilla och lugn. Det råder ett
härligt lugn, en frid, en avslappnad känsla i den här sjön. Och vid kanten av sjön kan du se den mest behagliga solstol du någonsin har sett. Och du går dit och slår dig ner och sjunker ner djupt i stolen. Och där du sitter nu och tittar ut över den här sjön med den här dimman, den lugna vattenytan, märker du att du sjunker djupt. Djupare och djupare och plötsligt somnar du där i din stol. En form av svävande känsla kan infinna sig. Det tid och rum inte längre existerar utan man bara är. Flyter runt. Bara finns. Något mellanläge mellan vakna tillståndet och det sovande tillståndet. Där du nu ligger där i solstolen och sover djupt. Drömmer du en dröm? Och i den här drömmen så ser du att den här dimman på sjön skiftar färg och rör sig mot dig. Och den här magiska dimman innehåller fantastiska egenskaper. Egenskaper som är bra för dig när du vill prata inför folk. De här egenskaperna som är på väg mot dig och når dig där du ligger och sover i din stol. Nu när den här dimman har nått dig med de här fantastiska egenskaperna vill jag att du föreställer dig att du tar några djupa andetag och andas in de här fantastiska egenskaperna och känner att du är trygg. Du har ett bra självförtroende. Du är självsäker. Du är lugn. Du är trygg. Bra självförtroende. Du är lugn. Du är självsäker. Och medan du ligger där och fortsätter att andas in de här bra, härliga egenskaperna som blir en del av dig. Med trygghet, självförtroende, ett lugn och en självsäkerhet. Så ska jag berätta en hemlighet för dig. Och allt du behöver göra är att fortsätta sova där i din solstol. Andas in de här fantastiska egenskaperna som kommer stärka dig. Och den här hemligheten som jag ska berätta för dig nu. Som blev en viktig nyckel för mig när jag lärde mig prata självsäkert inför folk. Och den här hemligheten som kommer bli lika viktig för dig som den blev för mig. Och den här hemligheten som jag nu ska berätta för dig. Medan du ligger där och andas in de här bra egenskaperna av trygghet, självsäkerhet och lugn. Denna hemligheten är att du redan har förmågan att prata
självsäkert inför folk. Du vet situationer där du pratar självsäkert inför några eller kanske en person. Det kan vara någon i din familj, kanske några du känner. Där du står tryggt, självsäkert och talar om det du vill säga med inlevelse och trygghet, självsäkerhet. Vi människor fungerar så att har vi egenskapen på ett ställe i en situation, så har vi den även på andra ställen. Kan vi prata tryggt och säkert inför någon eller några, så kan vi göra det inför 10, 100 eller 1000 personer. Det är exakt samma sak. Vi har redan kunskapen att prata och framföra det här budskapet. Det är lite samma sak som egenskapen att cykla. Vi kan cykla själva och vi kan cykla även när det är folk runt omkring. Vi har fortfarande egenskapen. Och att man känner ett pirr eller man kan vara lite nervös är bara kroppens sätt att säga att ladda igång och vara redo. Så man gör en bra prestation. Så med vetskapen om att du kan, du har förmågan, du är trygg, du är självsäker. Allt du behöver göra är att göra det du kan, vara tacksam med kroppen, förbereda dig och ladda upp dig inför det här och var bara dig själv och gör det du kan. Undermedvetna nu gör de förändringar så att det inte är någon skillnad att prata inför 1, 10 eller 100 personer. Låt det här bli en sanning för dig. Och just därför vill jag att du släpper taget och somnar nu. Se dig själv nu. Sova djupt vid den här sjöns kant. Och för varje andetag i natt, nu när du sover där, kommer du fyllas av en självsäkerhet. En trygghet, ett lugn. En vetskap om att du kan det här och du har de kunskaper som behövs. Och med den vetskapen kan du släppa allt nu. Somna nu. Somna nu. Du är trygg. Du är lugn.
du är självsäker. Sov nu. Somna nu. Thank you.
för nu. Somna nu. Du är trygg.
Sov nu. Somna nu. Du är trygg. Du är lugn. Du är självsäker. Sov nu. Somna nu. Thank you.
sov nu. Somna nu. Du är trygg. Du är lugn. Du är självsäker. Sov nu. Somna nu. Thank you.
Sov nu. Somna nu. Du är trygg. Du är lugn. Du är självsäker. Sov nu. Somna nu. Thank you.
Somna nu. Du är trygg. Du är lugn. Du är självsäker. Sov nu. Somna nu.